Bams, vad gör du för något? Är det inte vackert? 800 kvadratmeter butik här på Dreamhack, fyllt med erbjudanden. Jo visst, men det är Mona Skrivs min bil. Alla väntar på dig. Va? Ja, men då kör vi. På Dreamhack passar det perfekt med en smidig och kraftfull laptop. Och nya Lenovo Legion Pro 5 är precis just det. Med en 12 generationens i7, 1 terabyte SSD och ett RTX 3070. Och all denna kraft får en smidig och snygg design. Och det gör att du kan ta med dig gamet precis var som helst. Till exempel, här kan man vara. Här kan man vara. Här kan man vara. Ja, man kan gama nästan var som helst. Låt mig vara i fred nu. Om du inte behöver spela på toaletten så kanske en stationär passar dig bättre. Som till exempel denna, den helt nya Acer Ryzen 3000. 12 generationens i7, 16 GB RAM-minne, 1 TB SSD och ett RTX 3060 Ti. Så det här, det är ett riktigt litet kraftpaket. Till ett sånt kraftpaket så behöver man ju en riktigt grym skärm. Och här har jag en riktigt fett från Asus. En 28 tums, 144 Hz, 4K IPS-panel. Ni har rätt, 4K. Självklart så har den G-Sync, FreeSync och en millisekund. Den är även HDMI 2.1, så den här rackaren den passar perfekt till PS5-man och även Xboxen. Hur nice är det? Och självklart så måste det vara ett riktigt schysst tangentbord. Och det blir inte mycket bättre än K65 Mini ifrån Corsair. Här har vi 60% tangentbord med röda MX Cherry-brytare, full NK rollover och ett onboard-minne så du kan spara alla dina olika profiler. Hur smidigt är inte det? Men om det inte behöver vara litet ska du kika på det här från Logitech, G815. Med lågprofils GL Tactile-brytare, massvis med makroknappar, mediekontroller och ett riktigt stilrent och hållbart aluminiumchassi. Din rumpa förtjänar bättre än det där. Trots det låga priset så har Piranha Bite allt det väsentliga. Du har nack- och ländryggstöd, justerbara armstöd och ventilerat säte. Så den här sitter både prisvärt och bekvämt. Men Bamse, varför inte lyssna till det med HyperX Blast? Här är det snyggt vad det är ett säte, 3D-armstöd och memory foam kuddar. Den här är perfekt för långa gaming-sessioner. Den här månaden har vi riktigt schyssta deals på headsets. Kör du PlayStation, då ska du kika på HyperX Cloud Flight. Trådlöst headset med upp till 30 timmars batteritid, brusreducerad mikrofon och endast 315 gram. Så här kommer den här sitta riktigt skönt när du sitter framför konsolen. Vill du ha trådar däremot, då är det Epos H3 du ska kika på. Med memory foam kuddar, riktigt isolerande, brusreducerande mic. Och de här, de passar oavsett om du spelar på Xbox, PlayStation eller PC. Så valet är ditt. Vi kan inte lämna er utan riktigt schyssta dig på gamingmäss. XFly M42 är för dig som vill köra trådat. På en extremt lätt vikt på 59 gram, PTFE skates och en utbytbar backplate så är det klockrent val. Men vill du istället köra trådlöst, då har vi Corsair Saber Pro Wireless. Med batteritid på upp till 90 timmar, omrombrytare och 79 gram så gör du valet att gå trådlöst extremt lätt. Så, vilken väljer du? Jättekul att träffa så många av er här på Dreamhack Summer. Och er som inte kunde ta er hit, hoppas jag verkligen att vi ses till winter. Men en sak är säker, vi syns nästa månad. Ha det bra!